från publiken och så. Och ibland så är de här sakerna som händer på scen uppgjorda i förväg. Ja, just det. Och då tänker jag, Metallica lät en roddare börja brinna här om året på sin turné. Och, och ZZ Top, de stod och låtsades vara förvånade när en hel ljusrigg på 4 ton dunkar i golvet. Man vill ju gärna att det ska vara uppgjort i sådana fall. För det är taskigt som att säga att tuta på en roddare utan att ha snackat med honom och fått... Jag bett om lov först. Nej, de har kollat med facket och allting. Ja, ska man vi ska gå vidare på listan. Över till plats nummer 5. Och här såg vi Straight Up som lät halva sitt gage från den här spelningen på Hultsfredsfestivalen gå till att betala de här stripporna. Mm. Tubes har också haft problem, den amerikanska gruppen. De har flera gånger gått i konkurs på grund av att de körde sådana spektakulära scenshow. Och det vi såg här, det var ju lite sådär bondage-betonat. Ja, får man väl säga. Det finns ju band som har gått längre än så här. Rock Beach, de brukar ju köra i princip hel och halvnakna och dessutom lotta ut några samlag med bandmedlemmarna till någon i publiken när man slänger ut en gyllene kondom. Alltså visserligen så är ju rock'n'roll, ordet rock'n'roll är ju negerslang för råknull. Ja, det är ju tydligen. Men frågan är om inte rock är lite sexigare när de behåller kläderna på. Ja, fast det finns ju en del balla rykten som man skulle vilja ha reda på om de verkligen är sanna. Jag har hört talas om att Alexander Bard, han hade en underground-tidskrift någon på 80-talet där han i en tävling lottade ut som första pris Ulf Lundells könshår. Var fick han det ifrån? Ja, jag undrar det också. Jag har mina teorier där, men jag vågar inte säga det här. Mm. Men man undrar verkligen vem som vann den tävlingen. Precis som man undrar vad som ligger på listans 4:e plats. Där har vi det. Det är det enda tigrar är rädda för. Ja, här representerat av Rammstein på listans 4:e plats. Får man säga ändå ett av de fetaste inslagen man kan ha i en riktig scenshow. Ja, definitivt. Jag minns när vi såg den här konserten på Hultsfredsfestivalen, Fredrik. Mm. Hur det i slutet började brinna i kulisserna. Och Rammstein är ju ett band med en skadehistoria. En av deras tekniker, de förlorade ögat när en rökbomb smälldes av under en turné och så. Det är många som tror att elden dyker upp i rockscenshowerna första gången på Monterey-festivalen 67. För då toppade Jimi Hendrix som var sist. Han toppade sitt gig med att tända eld på sin strata. Men han gjorde det här då för att han blev lottad att spela efter The Who. De hade redan slagit sönder sina grejer. Så han skulle trumfa lite. Ta till något lite värre. Mm. Men det är faktiskt så att Jerry Lewis, han gjorde det här redan sent 50-tal. Satte eld på tangentbordet på flygen strax innan han skulle lämna över till Chuck Berry som kom efter honom. Du på tal om att slå sönder, så kan inte du dra din lista på dina 5 favorittrumsolor? Ja, jag kan väl göra det då. På en 5:e plats för att sätta Cozy Powell då på Long Live Rock'n'Roll-turnén. Han kör på det här baskaggade Ludwig-sättet som han hamnar riktigt ordentligt på. På 4:e plats tar jag nog Ian Paice, dribblar baskaggen på Made in Japan. På 3:e plats den fantastiska trumduellen mellan Steve Negus och Michael Sadler, sången i Saga från In Transit. 2:a plats, ja, det måste bli John Bonham, Moby Dick. 1:a platsen, den är helt given i det här läget. Det är förstås Bill Hurt, Rush, All the Words Stage. Riktigt klassiskt ekvilibrist solo får man säga. Fredrik Lindström listar de 5 bästa trumsolorna och han vet vad han talar om. Själv gammal trummis i Eskilstuna bandet Crystal Pride. Nu går vi vidare på kvällstoppen till 3:e plats. Oh,
platsen på kvällstoppens lista över det bästa med scenshow. Trångt, alltså många personer på scen. De här bilderna filmar jag själv i somras i Varberg på kalasturnéns avslutning. Mm. När Kent fick oväntat besök på scen av Sahara Hot Nights, Teddybears och Noid och ett litet spontant techno-jam. Lite svårt att skilja låten. Ja, det var 747 fast ja, det var det. Den är lite svår att känna igen. Jag får lite associationer till när man satt och genomled långa nätter i sin ungdom på skulle titta på maratonrocker från Musikladen i Tyskland. Det alltid var så här stora kollektivband med 30 pers på scen. Under Lucia-nätter. Ja, du vet. Så man väntade på någonting man skulle se som kom klockan 5 på morgonen. Flock och Sigel. Du, Fredrik, jag är lite nyfiken och har satt in någon sorts pedestal här. Vi närmar oss ju andra platsen, va? Och då ska vi titta lite grann på det här. Det här är egentligen ett rent praktiskt redskap som mikrofonen ska stå i. Men som många frontmän och popsångare har gjort till en slags förlängning av sig själva, någonting att verkligen posa med. Och du vet, Joey Tempest körde ju väldigt mycket med den här alltså slita tagen här och göra mycket såna här fräcka prylar. Vi ska ta och titta på mixtativets okrönte mästare som hade gjort en lite speciell egen grej utav det här med ett kortare, bara så meterlångt mixtativ som egentligen bara innebar att han hade tagit av den översta delen. Det känns ju lite beige sådär, men på vilket sätt han gjorde det sen. Låt som faktiskt är en av Fredriks favoriter, andra platsen på kvällstoppens lista i scenshow mikrofonstativ. Min egen sån här favorit är faktiskt Mick Jagger, mitten på 70-talet, som var han så gullig mot sina mikrofonstativ att han klädde in dem i små sjalar så att de skulle vara fina när de uppträdde. Annars finns ju den här historien om Steven Tyler, sångaren i Aerosmith, som hade ett väldigt lätt mixtativ, för han var inte så krampig, utan men han, råddarna bytte ut det på sista konserten på någon turné mot ett med cementfot, eller? Just det, ett gjutjärn, så det var en som höll på att stryka med där bland säkerhetsvakterna. Jag tänker mig. Ja, nu är det dags för att spekulera lite grann om vad som egentligen ligger på första platsen, och det gör vi under rubriken Kanske på kvällstoppen. Värdiga kandidater till en första placering på en scenshowlista. Kategorin firmafest tar Bruce Dickinson och Iron Maiden hand. Några riktiga S på scenshowslistan. Kategorin djur och medeltida gästabud täcks in utmärkt bra av Mecky Mark Men.
Kycklingar och psykedelia är ytterst svårslaget. Vi tar en tillbakablick på kvällstoppens scenshowlista. På plats nummer 10, konceptgitarr. På plats nummer 9, moning. Plats nummer 8, rök och explosion. Plats nummer 7, anti-show. Plats nummer 6, ballonger. Plats nummer 5, sex. Och plats nummer 4, eld. Plats nummer 3, trångt. Plats nummer 2, mikrofonstativ. Ja, Per, vad tror du hamnar på första platsen? Kyckling och psykedelia. Jag ska hamna där, fast vattenkanonen har jag saknat. Ja, jag måste säga, jag hoppas lite på saftblandare, för min del. Förstörelsen har man tänkt att publiken ska svara för. Men musikern Pete Townshend i The Who säger att han är en frustrerad jävel med en massa adrenalin som vill ut. Och ut kommer det. Kvällstoppens scenshowlista, banka sönder hela skiten. Pete Townshend i spetsen för The Who fick representera den här punkten. Och det här med att slå sönder utrustningen, Per, du måste råda med om att det är lite av en trovärdighetsgrej. Det ska svänga ganska ordentligt för att det verkligen ska kännas dramaturgiskt rätt när någon börjar hiva sin strata i golvet eller köra den rakt igenom högtalarlådan. Ja, och i fallet med Who så känns det så rätt, inte minst eftersom trummisen Keith Moon, hela hans liv, hela hans privatliv är en enda lång scenshow från början till slut. Det får man verkligen säga. Mm. Där måste jag säga att jag såg Kiss flera gånger när det begav sig. De hade helt spons från Gibson och ändå så bytte Paul Stanley lite beige ut sin dyra Flya eller Explorer mot en betydligt billigare Les Paul Junior eller Marauder med skruvad hals när han skulle dunka sönder den i Black Diamond. Och det känns lite beige. Då är det inte riktigt liksom kompromisslös rock and roll. Jag skulle vilja säga där rökte de från listan. Ja, verkligen. Annars skulle jag vilja säga grattis till alla dessa artister, till The Who, Jimi Hendrix och andra som med äkthet och sann glädje förstör sina arbetsredskap för att förgylla rockmusiken. Grattis till första platsen på scenförliften. Ja, och kvällstoppen, vi är tillbaka nästa vecka igen, samma tid, samma kanal. Då har vi en ny spännande lista till er, alla tittare som sitter och väntar där hemma. Det är slut för ikväll och vi som sätter punkt för programmet, vi heter som vanligt Pia Brandelius. Och Karin Andersson.